Sara Larsson gör miljonsuccé igen. Nu har musikvideon till hennes hitlåt Ain't My Fault setts 100 miljoner gånger på YouTube. Det berättar stjärnan själv på sin Instagram. Med en bild på sig själv från videon uttrycker hon sin glädje över framgången. Inlägget har gillats 145 000 gånger och fått många peppande kommentarer. Sara Larsson har haft ett succéår med flera hits och hyllade framträdanden. Den 19-åriga sångerskan prisades också på MTV-galan och hamnade på andra plats på Expressens lista över Sveriges hetaste nöjesprofiler.